Vem är det? Ryska posten. Handtag, famtag, klapp eller kyss? Famtag. Famtag. Är det den? Nej. Är det den? Nej. Är det den? Ja. God dag. Vem var det? Tack. Var det den? Han. Hej, hej. Jag vill göra en beställning. 2 par byxor, 4 skjortor, 5 par kortkalsonger, 4 par långkalsonger, 6 par strumpor, 1 slips. Jag ser gärna att slipsen är prickig. Då har du kommit helt fel, min herre. Vi har ingenting utav att du ska fråga mig om. Om jag struntar i långkalsongerna. Ja, men det kallar jag dålig service.